Ska komma upp igen. Kom nu. Yes, kom igen. Kom. Bra. Vad gör du? Yes, kom nu. Nej, jag tycker inte komma. Vad är det? Oj, var det en boll? Kom. Ja, vilken fin. Ska ta den. Yes. Titta, vad är den? Då går vi och duschar så länge. Semma, kom. Semma.